Så Gustav Lindvall efter 3-2-segern mot Vimmerby. Jag ställer en ledande fråga och hävdar att det här var en rätt så skön seger, eller? Ja, det var på tiden. Vi har spelat bättre nu på slutet än vad vi gjorde i inledningen. Jag tycker vi börjar med Vita Hästen-matchen där. Börjar vi komma upp på rätt spår igen och nu börjar det betala sig. Tycker vi gör en jäkla kämpainsats idag och täcker så otroligt mycket skott i sista perioden så att man behöver knappt agera själv. Jag vet inte hur många Ovesson har där när de har plockat keepern. Så det är, jag tycker vi är värt 3 poängen. Men det brukar vara rätt så vanligt det där med att målvakter pratar om att backarna och spelarna utanför hjälper till rätt bra med. Men du gjorde faktiskt en hel del rätt så bra räddningar den här matchen också. Ja, men jag får ändå en jäkla bra hjälp av dem så det ger mig en trygghet. Att jag känner att jag kan lita på backar och forwards. Jag pratade lite om försvarsspelet nu på slutet och jag tycker att det blir bättre och bättre faktiskt. Riktigt, riktigt bra framför egen kasse idag, som jag sa, med blockade skott och ligger bra i skottlinjen. Vad tycker du om ditt eget spel om du bara ser till det du själv kan påverka? Vad tycker du om det då? Ja, jag vet inte. Får ju en ganska pissig start. Sen, och lite förbannad efter det, satt väl i hela matchen ungefär och det kanske var någonting bra som man fick vara på tårna då. Några svettningar, räddningar blev det, lite spagat och allt möjligt. För jag drar ju hellre de här när man tar dem i magen, så då har man gjort allting rätt. Om man sträcker ut så betyder det ofta att du har gjort någonting fel innan. Seger mot Mörrum nu senast på straffar blev det. Ja. Kändes det som att den segern liksom låg till grunden för segern idag, eller har det hela tiden segrat lite, tycker du? Både och. Jag tycker vi har spelat bra vissa matcher, men vi har haft lite motstuds. Ibland får man inte med sig studsarna och då får man inte poängen heller, men sen är det så att framgång föder framgång. Så det är klart det var skönt att vinna ner i Mörrum där, ett derby och allting på straffar. Så man lär sig att vinna också. Hur skönt är det att sjunga segersången? Ja, det är fantastiskt. Är ni inne på vinnarspåret igen nu då? Ja, 2 raka. 3 raka snart eller? Får vi hoppas. Ska jag vara på nästa. Låter bra. Tack så mycket. Tack. Gött. Snyggt. TV-stjärna.